pressen den är konstant. Ligger lågt, lever kontant. Framtid ligger långt fram. Tänker det här går för långsamt. Mellan paraboler och höghus. Vill ha respekt som ett rödljus. Deltog i rånvåg efter rånvåg. Det gjorde till och med Aina helt sjösjuk. Blev testad, tjono var tunnväxt. Så han skickade objekt i en lungsäck. Gjorde voltan, nu gör han mer flos än alla advokater i sin kundkrets. Vad är det som har gått rätt? Han var pinsmal, nu han är proppmätt. Gussback som han borde sex objekt. Och när Aina slägger ögonen han är locknäs. Gjorde vad som helst för en inkomst. Ingen utväg, levde på intrång. Nu där Abiat, nu han är King Kong. Företagar bara nu, bara säger. Fickan ska vara blekfett. Flickan ska vara stekhet. Såg framgång och blev mer svett. Nu står det Kumla i CV:t. Gjorde sina fem på en anstalt. Känner ingen stress för han är tjock ung. Parajock men han är tjock lung. Han har fått nätverk, han har blivit tung.